I'm the Venus for your Mars. I'm the healing for your scars. I'm the nighttime for your stars. You don't have to look so far. Watering the family tree. Ever after happily. If the earth falls to the sea. In your own... Hej allihopa! Idag hade jag tänkt att spela in den mest efterfrågade videon i hela världshistorien. Och på mina 7 år här på YouTube så har jag många gånger sagt att den här videon är så efterfrågad. Bara liksom för att ha någonting att säga. Men denna gången är det 100% sant. Alltså 80% av de kommentarer jag får när jag lägger upp en video är liksom: hur gick du ner i vikt? Hur kunde du bli så smal? Gud vad smal du har blivit. Och allting sånt. Liksom bara kolla på det här. Jag får även mycket privatmeddelande om det och folk som behöver hjälp och sådär. Och då har jag liksom lovat om att jag ska göra en video på det här. Men den här videon är inte så lätt att göra som man kan tro. För det finns så mycket att säga. Så det är inte bara att jag liksom bestämde att nu ska jag gå ner i vikt och jag gick ner liksom 15 kilo. Alltså det var inte så det gick till, utan det har varit en lång process för mig. Alltså kanske inte tidsmässigt, men liksom en stor process för mig liksom. Och därför tänkte jag dela upp den här videon i 3 delar. Och den här videon är den första delen då, där jag kommer berätta lite om hur jag började rasa i vikt och hur jag gick ner de första kilorna och hur jag fick motivationen till att börja äta nyttigt och träna helt enkelt. Sedan de andra 2 delarna kommer jag berätta om hur jag började träna, lite mer gå in på det och typ hur det ser ut idag liksom. Så nu börjar jag helt enkelt den här berättelsen och berätta för er hur det gick till. För er som inte vet då, så gick jag ner 15 kilo. 15 kilo. När jag började den här resan så vägde jag 73 kilo och idag väger jag 58 kilo. Jag har vägt mer än 73 kilo, jag kan ha vägt runt 75. Jag minns när jag började resan så vägde jag 73 i alla fall, och det är det vi utgår från liksom. Vart ska jag börja? Som ni som har följt mina videos i alla fall över ett år vet att jag var den sista som någonsin skulle klaga på min kropp. Eller någonsin liksom äta något hälsosamt eller liksom gå ut och träna. Så jag försökte ju träna någon gång förra sommaren, men det var ju bara skämt. Alltså jag låg ju bara och skrattade. Anledningen till varför jag inte har tränat är för att jag har verkligen inte funnit intresse i det. Jag har aldrig tyckt att det var kul. Jag tyckte det var jobbigt. Liksom ingenting som intresserar mig överhuvudtaget. Och sen har jag tänkt att jag inte kan träna. Jag tänkte bara, nej men alltså hur mycket jag försöker, jag kommer inte kunna. Så jag tänkte bara, det hade suttit fint att gå ner några kilo, men vad fan, det finns inget hopp för mig, jag kan inte det. Alltså jag vet knappt om man använder ett löpband liksom, det är på den nivån. Så jag vill bara att ni har med er det i början av den här videon, att jag var verkligen inte professionell och jag är inte professionell eller någonting. Men eftersom att jag har förfrågningar att berätta om min resa, så kommer jag att göra det. Så jag kunde ingenting och jag åt precis vad fan jag ville. Alltså jag levde loppan. Alltså jag tror att donken, jag kunde äta donken 3 dagar i rad och liksom 3 gånger om dagen. Alltså Gud vet vad jag åt. Alltså jag kunde äta vad som helst. Jag hade ingen ångest över att äta så mycket. Jag brydde mig inte någonting. Jag hade inte dåligt självförtroende eller någonting. Det var aldrig så att jag bara, åh nej vad tjock jag är. Eller jag kanske sa det någon gång för att jag var ful i någon klänning. Men det var aldrig så att jag gick runt och skämdes över min kropp eller någonting. Jag liksom förstod inte hur illa min hälsa var. Alltså jag tänkte bara, ah, men jag äter vad jag vill så länge jag mår bra. Så blev jag jättesjuk. Alltså inte sjuk så att liksom jag var döende, utan jag fick influensa eller någonting. Så jag liksom mådde illa när jag skulle äta, så det blev att jag inte åt på den här dagen. Så gick jag ner 2 kilo, så jag vägde 71 kilo. Och då tänkte jag bara, men gud, jag kan ju gå ner i vikt även om att jag inte hade tränat eller någonting. Men jag tänkte bara, ah, men om jag äter mindre nu så kanske jag går ner i vikt. Så jag började helt enkelt äta mindre. Det började med att jag bara åt mindre allmänt, bara åt mindre portioner och sådär. Men sen tog jag ut alla kolhydrater. Alltså jag nuddade inte en pastabit. Alltså jag åt inga potatisar, ingen pasta, inget ris. Alltså jag vill inte ens nudda en chokladbit. Alltså det kom till den nivån att jag kunde inte ens smaka på ett glas saft. Jag åt alltså inget sött överhuvudtaget. Jag åt bara kött och grönsaker. Många klagade bara, men du måste ha kolhydrater Isabelle, du kan inte leva utan det. Och jag är som sagt ingen professionell, men jag tyckte att det gick helt fullkomligt bra med att bara äta proteiner och
liksom grönsaker. Alltså jag mådde inte dåligt eller något. Men det går inte att gå ner i vikt på det sättet, för att när du väl börjar äta kolhydrater igen så kommer du gå upp alla de kilorna. Det funkar ett tag, men sen när jag blev lite sugen på sushi och när jag blev sugen på att äta lite bröd, alltså hur gick det? Alltså då gick jag ju bara upp allt det där igen. De första 6 kilorna jag gick ner, det var bara för att jag ändrade kosten och åt mindre helt enkelt. Och det kan vem som helst göra. Alltså känner du att du äter för mycket, alltså det är ingenting att säga att man äter för mycket, men att du äter för ohälsosamt och liksom lite för stora portioner, då är det bara att liksom försöka att äta mindre och då kommer du gå ner i vikt. Alltså det är inte så att du inte kan, alltså det är ingen människa som inte kan gå ner i vikt. Jag vet att många skyller väldigt mycket på bara, nej men det är mina gener, jag kan inte gå ner i vikt. Och man kan ha väldigt svårt att gå ner i vikt, det är klart man kan, men alla, om de bara ändrar på kosten, det är inte så att de inte kan gå ner i vikt. Alltså det är bara att ändra lite på kosten så kommer det gå. Fast det är bara att vissa har svårare än andra helt enkelt. Så det var det första jag gjorde. Och sen så kom jag på i februari att jag ska börja gymma. Jag vet ju att jag inte kan gymma. Jag vet att jag aldrig skulle kunna göra en squat eller någonting. Alltså det är det sista min kropp skulle klara. Jag var överviktig men inte så här extrem. Alltså jag hade ingen fetmasjukdom. Alltså det var verkligen inte på den nivån. Det var bara att min kropp hade aldrig tränat. Alltså för jag hade ju gått i basket så. Men alltså jag hade liksom aldrig skaffat några muskler. Liksom jag kanske kollade lite på Google och så, men jag tror att de flesta grejerna förstod jag själv. Typ så här, tar man bort kolhydrater, ja men då går man ner i vikt. Kör man kondition så kommer man förbränna fett. Och det är liksom sånt jag bara vet i allmän utbildningen liksom. Så jag började köra kondition. Jag skulle aldrig liksom köra muskler eller någonting, utan jag körde kondition. Och då kunde jag liksom springa 40 minuter på bandet och typ köra lite cross trainer på gymmet. Och bara gick jag ner i vikt och jag gick bara ner mer och mer för varje dag. Och sen började jag liksom byta ut all Coca-Cola och läsk mot liksom så här sockerfria eller liksom Nocco och sånt liksom. Det smakar likadant, det är inte så stor skillnad att byta ut liksom en vanlig cola mot en cola Nocco. Alltså det är liksom, det är inte så svårt som man tror. Alltså dricker man typ Nocco och äter typ bars och sånt, alltså det är inte äckligare än godis och sånt. Om man är och handlar liksom, handlar in goda nyttiga exemplar, så är det inte svårt att byta ut en liksom en chokladkaka kan man byta ut mot en bar. Alltså det är bättre ämnen och det är inte så stor skillnad smakvis liksom. Alla de här mina erfarenheter och mina åsikter, det är liksom inte någon expert här den snackar med. Det var jävligt svårt att fortsätta gymma dock. Alltså det är klart att jag liksom proppar i mig 2 kilo godis någon gång liksom. Alltså jag tappar ofta kontrollen. Men så länge jag liksom tränar ändå liksom varannan dag, så känner jag att jag mår bra. Jag mår mycket bättre i hälsan. Jag känner mig bekvämare. Jag har alltid känt mig bekväm så. Men ju såklart jag får bättre självförtroende nu när jag får höra väldigt ofta vad gud vad du har gått ner i vikt. Och det är inte alltid att gud vad du har gått ner i vikt är en komplimang. Det vet jag själv. Men för mig var det ju det, eftersom att det var mitt syfte när jag tränade att gå ner i vikt. Så det är ju därför liksom. Jag åt liksom proteiner och grönsaker till middag. Jag ersatte snacks mot nyttigare alternativ. Och sedan tränade kondition helt enkelt. Alltså det var liksom ingenting mer så. Många tror ju bara, ah, nu kommer hon avslöja den här största mirakelgrejen och allting sånt. Men nej, alltså det finns ingen sån här modifast eller kur. Utan det enda är bara, ätit ut och träna så går du ner i vikt. Alltså vissa har som sagt svårare än andra. Jag vill vara väldigt viktigt att poängtera det. Men alltså vill man så kan man. Alltså det är ingen som inte kan gå ner i vikt. Alltså vi människor är gjorda för att kunna både gå upp och gå ner i vikt. Alltså det är ingenting som är omöjligt, men det kan vara väldigt svårt bara. Det gäller bara att ha motivation och kämpa. Men det här var den första delen av den här. Och i nästa kommer jag berätta om när jag började alltså träna mina muskler och började liksom gymma på riktigt och inte bara köra kondition. Hur jag liksom gick från det stadiet och hur jag liksom började liksom sluta fokusera på att gå ner i vikt och började fokusera på att liksom få en vältränad kropp. Och sedan tänkte jag också berätta hur man får motivation. När jag spelat in de här 3 olika delarna kan jag ju även göra en Q&A så att ni får fråga lite mer personliga frågor som ni verkligen undrar. Så kan jag ju svara på dem liksom. Ni får jättegärna kommentera saker ni vill att jag tar upp eller saker ni undrar eller vad som helst under den här videon. Det var min första del av den här historien. Så glöm inte att kolla in nästa och tumma upp den här. Och så ses vi nästa. Puss, hej, leva på steg.